Hej allesammans, det är Daniel här och välkommen till en ny liten video här på min och Sackens kanal. Och idag rekordar jag faktiskt ensam för Sacken är någonstans. Men jag är i alla fall på Mindplex-servern och vi ska spela lite masterbuilders tror jag. För ni vet ju att jag är grym på att bygga så... Oj. Och ni ser mitt nya skin här, det är Flash. Eftersom jag gillar Flash. Och om man gör så här kan man sådär. Oj vänta, nej. Tog av huvudet. Hat. Så nu är mitt vanliga skin då. Och det där är ganska coolt som jag fixade förut. Nu ska vi joina en masterbuilders då. Och alltså all support vi har fått på kanalen. Alltså vi har fått så många, många subscribers den här senaste månaden. Vi har fått typ 25 eller något. Och vi har inte ens lagt upp så många videor. Så vi är riktigt tacksamma för det. Så ja. Och ni kanske inte har sett det här, men Sacken har börjat streama. Och han har gjort det typ några dagar nu. Men han har typ 15 followers. Han brukar streama lite League of Legends och ja, lite CSGO ifall han vill ibland. Men ja, det är typ det han streamar. Sen typ, ja, han brukar ju streama vad han vill. Men han, alltså vi vet inte, men han brukar streama typ, jag tror han brukar streama typ 2 dagar i veckan, kanske. Men det är inte så många som kollar, det typ runt 30-20 stycken ibland. Men det är nice att så många kollar ändå. Så nu ska vi se vad vi ska bygga här och ja. Nej, det var inget, vad heter det? Okej, vi ska bygga ett, det var bara en liten grej där som kom upp. Men nu är vi tillbaka. Build theme. Vi ska bygga en liten party. Hur bygger man ett party? Vi bygger typ, kan man göra så här. Change ground. Då tar vi typ guld. Så gör vi typ några stolar. Och jag tänkte vi gör en scen här. En stor discoscen som ska vara gjord av obsidian. Så vi bygger en 2 blocks upp. Och 2 och så här över direkt. Så det är liksom, här ska det vara typ en festival eller party. Det är väl typ samma grejen och så. Jag ska bygga en scen där typ några ska stå och sjunga. Det är väl typ party. Hoppas jag byggde rätt här nu. Ser väl ganska rätt ut. Och ska jag faktiskt ta några iron blocks här. Det man står på. Så det här är själva golvet då på själva partyt. Och det har varit lite drygt med videos den här veckan. Det har varit att Sacken har inte orkat, han har börjat med streamingen. Och jag har också varit lite trött. För det var ju liksom nu på slutet av skolveckan. Fast nu kommer det börja komma videos här, massa SG-videos som folk gillar att se. Så det kommer bli riktigt nice att vi börjar lägga upp videos igen. Och ja, kanske får vår 500 eller 400 subscribers det här sommarlovet i alla fall. Så det kommer, vi ser fram emot vad vi kommer få det. Men ja, tack så himla mycket att jag har fått så himla mycket subscribers den här månaden i alla fall. Det är riktigt nice. Alltså vi är så tacksamma att vi, alltså ni får oss fortsätta och göra det vi gör. Och det, alltså det är allt för oss. Vi blir så himla glada. Så jag tänkte faktiskt vi sätter lite bord. Sen tänkte jag att vi har några mobs, typ villagers, det är den här va. Se om vi kan sätta ut det. Ja, det kan vi. Okej, men de spånar inte mot det hållet jag vill att de ska. Okej, du ska dö. Men spåna där, bra. Okej, ni. Nej. Okej, får jag typ sprida ut dem lite mineral. Okej, ni får snacka.
Ni typ var där, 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 där. Sådär, ja. Och så ska vi ha typ... Där är partyt, då finns det effekter. Ja, det finns det. Red smoke. Uff. Ska vi ha typ lite smoke här. Lite smoke där. Så vi kollar ifall jag har några partiklar på, eller? Nej, varför gick jag in här? Jaha, men jag har ju texture pack på, det är kanske därför. Jag tror det kommer vara lite röd... Röd... Vad heter det? Vad heter det? Ånga? Nej! Röd rök! Nähä, ska jag... Ja, parti... Nej, jag hinner inte fixa det där med nu. I alla fall, här är scenen. Typ sådär. Hit upp var det, va? Nej, det var inte okej. Så. Och så får vi tyvärr döda några här. Så får man typ en till där. Ta bort några där. Bam. Så här ska jag nästan sjunga. Fall de inte var så blinda. Hur gör man typ en mikrofon då? Det får väl vara typ en torch, jag vet inte. Torch. Men jag ska checka på den så den kollar hit i alla fall. Där, du är bra. Yes. Jaha, båda blev sådana där coolingar. Ska vi försöka sätta det här och sätta några villagers. Kan inte. Torch. Nej. Ja, ja, det här är typ det sämsta partiet i världen då, men ja. Oh, den här snubben gick faktiskt för ett disco. Alltså det här var ju, det här var faktiskt nice. Det här var okej. För alltså, ja, det var ganska litet då, ska man säga, men man förstod ju konceptet med det där. Oh, det här är coolt. Han hade så här lite DJ-bås här. Så här lite chill place, typ disco-kula. Den tyckte jag var cool. Det är den här good. Okej, det var han som skrev det. Det här är mer typ, ja, det här är typ mer som typ chill party. Att de är så här och hänger liksom. Det här är typ kiosken eller något. Ja. Det här är ju typ en fest. Fast jag gjorde inte så här typ coola dekorationer eller något. Jag hade inte så mycket tid. Inte de här heller ser ut som. Det här ser ut som bara personer som typ. Och de här gör ju lite love här, vet du. Om det här tänkte jag mer som. Ja, är det här okej? Okej. För han förstod ju att det är typ ett party. Då så här brukar man ju chatta med varandra folk. Ska vi se vad det står på skyltarna. Det står "Downvote this so we can see the bitter." Och can... Han vill bara se att byborna vill flyga iväg. Nej! De flög inte iväg. Nej. Se vad det här är. Finns det några skyltar? Alltså jag vet inte alls vad det här är. Jag tror han försökte göra något typ som mig, att det här är typ något ställe man står på så. Typ någon matta, jag vet inte. Alltså jag vet inte vad det där var egentligen. Se vad det här är. Jaha, vi har en liten Illuminati snubbe här. Vi ger Maja en sorplidning för det här är ett öga, så ni fattar, ja. Illuminati. Det var så bra. Se ifall det blir min nu då. Nej. Vad är det? Vad? Okej, det här är typ. Jag tror de dansar typ. Jag tror det är en tjej här och en kille här som typ. Jag vet inte vad han gör direkt, men jag tror de dansar i alla fall. Så det var ganska nice ändå. Här är min, här är typ lite party så. Jag votar wow, everything is awesome. För det är jättebra. Öj, han kanske också röstar på det. Eller? Öj, han votar på okej. Det kanske ser bra ut här. Jag tror det är typ en till nu. Han har bara typ sprängt massa grejer. Alltså. Jag kan säga att det är med. Det är med. Men det var inte... Det var ingen party direkt, men... Öj, den här var faktiskt bra. Den här gillar jag. Lite bordstolar. En liten DJ-ställe för att någon stå.
här har du själva partiet. Alltså den här var bra, den här var amazing. Den här var riktigt kreativ. Ska vi se, är det här, ja det här var den sista va? Jag tror den här vinner. Den vann. Fun for three. Var kom jag? Nej, jag kom inte trea. Ja men det var ju... Ej, där, till höger där ser ni. Jag kom femma, ja det är bra, det är bra. Ja men tycker vi kör en till, så jag skippar tills vi har börjat, så be right back. Nu är vi tillbaka här då, och ja vi har precis börjat, så jag vet inte vad det är för något, men hoppas det blir något lätt, alltså typ pixel art. Nej, jag är sämst på det här. Nu kommer säkert folk säga typ googla och grejer. Alltså en grej jag kan med pixel art är typ Pikachu. Eller jag kan inte ens det, jag vet hur han ser ut. Men alltså jag har ju sett så här lite på Pokémon. Men det är typ det enda, annars vet jag typ ingenting om pixel art. Alltså man kan bygga vad som helst, man kan bygga typ ett svärd. Nej, jag bygger inte Pikachu, jag bygger typ ett svärd gör jag. Ska jag lägga det eller ställa det upp? Nej, jag faktiskt sett. Jag tror jag sätter det över hela mappen här. Jag vet inte om det här kommer vara symmetriskt, men det får väl vara så här. Så det här är handtaget då. Ska se om jag kan ta upp ett svärd här och kolla. Vi har ett diamantsvärd. Nej. Okej, den ser ut så där. Så typ diamantblocks här. Så där. Och där. Så här, men jag skulle vilja ha typ någon ram här, alltså så här tunn ram. Finns det det? Nej, det finns det inte, men det ser ut nu då. Det är en sån. Och så är det typ upp här. Upp där. Tror jag. Så där hoppas jag på. Och sen är det typ någon liten mörkare tjej där. Alltså jag vet inte vad det finns för mörkare. Vi kan ta typ den här då. Se hur det här ser ut. Sätta så där. Alltså jag vet inte, men fys ut så här. Inte den bästa byggande stan. Alltså, det här ser ju faktiskt bra ut med den där, vad heter det, isen där. Okej. Okay. Så nu är det själva svärdet då. Så det, jag tror det går upp så här. Har jag gjort något fel? Så ja. Är inte det här lite smalt? Det är typ här då. Så här är det ja. Och så här fortsätter det upp. Och sätter det upp så här. Så. Är det lite kort eller? Ja, lite längre. För, alltså det här ser väldigt bra ut. För att vara mig liksom. Inte för att skryta om. Okej, något i mitten. För ni ser typ det är något streck där. Så jag tror det är så här. Vad det laggar till ibland. Okej, men det gör det inte. Så diamant. Nej, alltså. Vänta lite. Jag testar med typ ett ljust block. Typ som det här. Det här är bra block. Oj, vänta. Det här kommer se bra ut. Och så fixar jag det på handtaget där. Känner också där borta. Det här kommer äda i texturen. Så, vänta, finns det ett? Nej, finns det. Så om vi sätter en där. Och typ en här, en där. Okej, det här är nice. Och så gör vi typ någon bloddroppe. Ta typ lite olika. Jag vill ha någon speciell mark som man ser att det här sticker ut. Ta typ det här ser man bra. Okej.
Och ska det vara en bloddroppe här. Så det kommer nog se ut så här. Så där. Alltså det går ju inte när det inte är runt. Alltså jag vet inte. Ser det där ut som en bloddroppe? Typ så här. Jag vet inte. 15 sekunder kvar. Så jag kan väl skriva en sign. Jag skriver very good. Yes. Roski. Så vi hoppas att jag får någon bra plats med det här. Jag tror faktiskt folk har typ googlat och gjort något. Gjort något bra. Men nej, de ska komma med Illuminati. What Illuminati? You is brainwashed. You clicks everything is awesome. Or you dies. Det här är samma snubbe som gjorde den förra. Åh nej. Den här var snygg. Den här var snygg. Jag tror han faktiskt gjorde det här från Google. Men jag säger att den är good. Den här var riktigt snygg. Det här är då från Flappy Bird tror jag. Ja det tror jag faktiskt. Det är Flappy Bird. Så den tror jag var. Den där var riktigt snygg. Pixel art. Alltså det här är typ en liten katt tror jag. Kan man säga att den är okej. Den är inte pixel art direkt. Den är typ 3D art. För pixel art ska egentligen vara på en rak sträcka. Men ja, det var väl ganska bra ändå. Art. Vänta. This is my new art. Ja, skön. Style. It's called sarcasm. Jag ger den faktiskt typ. Ja, den fick det där. Det är ju pixlar och så är det art. Vad är det här? Jag har ingen aning vad det här är, så jag säger att det är Eyes of Bleeding. Jag fattar inget smäck vad det här är faktiskt. Och där sprängdes den. En blender skrev den. Nej men igen, Illumis. Den här var ju riktigt stor. Men varför tar det ingen tid på sig att fylla igen det här? Det skulle vara så mycket snyggare. Fast det här skulle kanske ta för lång tid då, men ja. Jag var upptärd inte på en sån här trollbild så. Se vad det här är. Ja, den här. Om man flyger upp så var den här ganska kreativ. Jag ger den typ good. Man ser ju att det är en person med typ håret här och näsa, mun. De här grejerna, jag vet inte vad det var. Här är min, ett svärd. Alltså jag blev nöjd av det här svärdet. Faktiskt. I like, ja bra. Alltså jag blev hyfsat nöjd. Blood. What is the red? I has good grammar. Oh, jag kom trea det där gamet. Oh, men yes, jag kom trea. Jag tyckte inte ens den var så bra, men alltså den var ju bra för att vara mig, men visste inte att de skulle tycka att den var bra. Ja, men det var allt för den här lilla videon här på Mineplex. Och jag hoppas att ni gillade videon. Och ge er gärna en like och subscribe eller prenumerera ifall ni är nya och vill se mer av sånt här. Så ja, ses i nästa video. Så hejdå! Tell me pretty lies. Look me in the face.